mycket varmt välkomna till premiären av en ny inriktning på Trading Direkt, där fokus ligger på att analysera bolagen på aktietorget. Och med oss har vi kanske Sveriges främsta på teknisk analys, Tobbe Rosén, som till det här avsnittet ger oss sin syn på 12 stycken aktietorgslistade bolag. Och tanken med programserien är att genomföra teknisk analys på samtliga bolag på aktietorget, och idag betar vi av de första 10 i alfabetisk ordning, plus 2 stycken extra heta bolag som jag väljer ut. Och apropå extra heta bolag har jag den här veckan valt ut Rovac och Plaid, och vi kan ju börja med det förstnämnda. Rovac är ett forskningsbolag som försöker lösa den här cancergåtan, vilket är viktigt i sig, men jag fick upp ögonen för det här bolaget lite extra när vdn var här i direktstudion i tisdags. Och vi kan väl kika på ett urklipp som gjordes från en intervju då. Och ni har ju följt tidsplanen väldigt bra. Och i år så kommer ni få klinisk data redan här nu i andra kvartalet. Och ni har pratat om att ni siktar på att utlicensera det här läkemedlet någon gång därefter, alternativt avyttra projektet. Hur känner du att ni ligger till med tidsplanen framåt? Känns det bra fortfarande? Ja, jag tycker fortfarande det känns bra. Det gör det. Vi blir färdiga med studiet cirka. Man vågar aldrig säga precis förrän man fått sista resultatet, men det ser bra ut som det gör nu. Och vi har börjat då på affärsutvecklingen och fokusera på det. Så det ser också bra ut, tycker jag. Nu kan ju sådana här diskussioner med partners ta hemskt lång tid. Men bara det att vi kan starta upp, vi kan kanske hitta några som vi kan fokusera mer på, det gör att vi kan gå framåt. Men alltså, vi har ju inte ett... Vi kan ju inte ha sluta ett avtal här till sommaren. Så snabbt går det inte när man förhandlar med de här stora gubbarna. Men vi satsar på att vi ska klara av det i 2018. Och er aktie har ju stigit väldigt mycket nu sedan i november-december fram tills nu. Vad har du för tankar kring om du sitter investerare hemma och tror att de har missat tåget? Finns det fortfarande uppgång kvar? Ja, alltså om vi får bra resultat... Då tycker jag nog att vi bör nog ligga högre än vi gör just nu. Högre än vi gör just nu, tycker alltså vd. Vi får se om Tobbe håller med om det senare i programmet. Över till den andra bubblaren, Plaid, som gör smarta strömbrytare. Jag hittade Plaid i samband med att tyska elektronikkoncernen Schneider Electric gick in som ny storägare här i början av februari. 64 miljoner kronor ska den här riktade nyemissionen ha hamnat på, och aktien handlas sedan dess på nivåer omkring 40% högre än innan den här Schneider-dealen blev publik. Och nu tycker jag att vi rullar klippet med Tobbe Rosén. Tack för det, Martin. Ja, härligt att vara igång. Nu ska vi titta på, ska vi löpande gå igenom alla aktietorgets aktier och titta på dem vad jag tycker man kan se tekniskt. Och vi tar 10 stycken åt gången, och vi börjar med dem i bokstavsordning, så det blir alltså 24/7 Office som vi börjar med idag. Och sen 10 neråt, det blir då till Ambia Trading. Men sen har vi också varje gång i det här programmet så har vi 2 stycken bubblar, och idag så är det då Plaid och Rovac som vi ska titta på. Och när jag tittar på det här så kommer jag titta på det trendmässigt, hur jag tycker trenden ser ut och vad som är eventuellt att förvänta med hyfsat stor sannolikhet, men som sagt, det är inte köp- och säljrekommendationer. Och jag kommer gradera in det från en mycket stark nedåtgående trend till en svag, till neutral, till en hyfsad stigande trend till då längst ut på högerkanten, eller om vi ska kalla det för det, så är det en starkt stigande trend. Men vi slänger oss över, tittar i graferna, för det är roligare att titta på dem än på mig. Så där, då ska vi gå igenom de aktier som de 10, vi tar ju dem i bokstavsordning som jag sa tidigare, och vi kommer börja med 24/7 Office som vi ser här. Jag vill först bara nämna att när jag tittar på de här så kommer jag tala om vilken trendriktning jag tycker mig se, och den trendriktningen är som jag tror då är den mest troliga på kort sikt, kort och medellång sikt, alltså upp till några veckors sikt då. Tittar vi på 24/7 Office så kan vi konstatera att det har inte hänt så mycket den senaste tiden. Kursen håller sig mellan de begränsningarna som markerades här tidigt under året då, mellan 7,40 och 5,10. Och så länge så är fallet så tror jag att det kan bli lite fortsatt konsoliderande, skvalpigt slag i handel och så vidare då. Tittar vi på nästa aktie så har vi Absolicon
Solar Collector. Och här ser vi att sedan förra våren så har vi fått nya lägre toppar som vi ser här. Och det har då följts av motsvarande lägre bottnar, och jag anser att det här är en fallande trendkanal. Om det visar sig att den här nivån här borta blir en ny högre botten än den som vi ser här, så kommer det naturligtvis att vara ett positivt tecken som eventuellt då indikerar att vi på sikt kommer få ett utbrott upp från den här trendkanalen. Men så länge vi ser att vi får nya lägre bottnar och nya lägre toppar, så tror jag fortfarande att det är mer som talar för fortsatt fallande kurser än att köparna som sagt är på väg att suga upp säljtrycket. Nästa aktie som vi ska titta på, det är Accosens. Och här ser vi att aktien har fortsatt ner efter rapporten och visar, tycker jag, inte än så länge några tecken på att stabilisera sig och att vända upp. Och jag anser även här att vi har någon form av fallande trendkanal, sådär någonting. Skulle det visa sig att den här nivån här nere faktiskt suger upp säljtrycket, så skulle det ju vara någonting som jag tolkar positivt. Men just nu så tolkar det snarare som att det är en stödnivån som vi hade här vid 5 och knappt 45 ungefär. Så tolkar jag det som att den är punkterad. Och tittar vi på dagsmomentum så ser vi att dagsmomentum pekar neråt. Och så länge dagsmomentum pekar neråt så är det mer som tyder på ned än uppgång. Det är dock ingen stark fallande trend, utan snarare en svagt fallande trend. Ser vi att de korta medelvärdena här, 20 eller 50 dagars glidande medelvärde, tas ut, så kan det vara en första positiv pusselbit på att aktien är på väg att testa av taket i den fallande kanalen och eventuellt bryta ut uppåt. Sen ska vi titta på Accusort har vi här. Och här är en aktie som inte heller är allt för mycket data på. Men vi ser ändå att vi har en svagt stigande primärtrend. Det är en liten svagt positiv pusselbit enligt mitt sätt att se det. Igår var det extra stämma. Och sen lågpunkten som vi hade här borta i sent 2017, så har kursen etablerat en ny högre botten, vilket pivotbotten, vilket är ju positivt. Men på sikt så vill jag se att den här nivån här uppe kring 13 kronor tas ut. Och att den här kanske dessförinnan eventuellt leder till ytterligare en ny högre botten än den. Det skapar då förutsättningar för ett utbrott uppåt, vilket jag kommer tolka positivt. Men just nu så är jag neutral till svagt positiv. Nästa aktie är Acrinova. Och det var ju ett något svalt mottagande av rapporten. Det som är lite intressant här, det är att vi ser ju att här sen 2016 i princip så har vi haft nya lägre och lägre, som både på man väljer den eller den eller den, nya lägre toppar. Men någonting hände här nere vid 35 kronor förra våren, och då lyckades inte säljarna trycka ner priset mer. Och den här nivån kring 35 kronor, den återtestades ju här borta nu i höstas. Och även då så sög köparna upp säljtrycket, och det skapade någon form av eventuellt rund botten. Kursen har tagit sig upp över de korta och även nu långa medelvärdena i form av primärtrenden, som dock inte ännu har någon speciellt tydlig lutning. Och fram till idag så ser vi att aktien faktiskt hade tagit ut, eller var på väg att ta ut 52-55 kronor här, men har fallit tillbaka. Så det vi då inte vill se nu, det är att kursen faller ner under och etablerar sig under den här eventuellt stigande stödlinjen under 44 kronor någonstans. Det tror jag kommer trigga ett säljtryck ner mot 35. Just nu så är jag neutral till den här aktien. Acrinova alltså. Nästa aktie jag tänkte titta på, det är Accucort. Och här kan vi se, inte jättemycket till medelvärde, har inte tillräckligt med data för det, men vi ser ändå att kursen etablerar sig under primärtrenden som faller svagt. Vi har fått lägre och lägre toppar i princip här sedan 2017. Våren 2017 har vi fått lägre och lägre toppar, lägre och lägre bottnar. Och
Vi ser att det är ett litet nedgång här. Aktien handlas utan rätt till utdelning från och med idag torsdag den 22. Här är jag svagt negativ till den här aktien. Och sen har vi då Addo News som inte jag har speciellt mycket data på. Det lilla jag ser är lite svagt negativt i och med att kursen befinner sig under 8-20 dagars glidande medelvärde. Men som sagt alldeles för lite data för att dra några slutsatser av det här. Kanske ser lite tendens till att köparna är på väg att eventuellt suga upp lite säljtryck här. Men som sagt för lite data för att lämna någon vettig teknisk analys på det här. Airwash, här kan vi konstatera att aktien har fallit svagt neråt sedan rapporten. Lite tecken på att den här nivån mellan primärtrenden och 8 kronor suger upp lite säljtryck. Just nu så pekar dagsmomentum neråt, men ser vi att dagsmomentum tar ut den här nivån vid 50-52 så kommer det vara en liten svag positiv pusselbit. Och på samma sätt om vi ser att aktien etablerar sig ovanför det här gapet kring 8-30 ungefär. Jag är för tillfället helt neutral, men ser vi att kursen tar sig upp över de här svansarna som vi har och 20 dagars den blåa, 20 dagars glidande medelvärde, så är det en svagt positiv pusselbit. Tufft motstånd dock när vi kommer upp här till kring 10-50 upp mot strax under 12. Och nästa aktie på listan, det är AHA World. Och den har vi här. Och det vi ser här är att aktien just nu konsoliderar, i alla fall om vi zoomar in så ser vi att aktien konsoliderar, ligger och skvalpar mellan 1,32 här på ovansidan och 1 krona på nedsidan. Och primärtrenden faller svagt. Kan vara så att köparna är på väg att suga upp säljtrycket här nere och att det kanske är slutet på nedgången, men jag är fortfarande svagt negativ och ser mer nedställ. Eller mer nedgångar framöver, i alla fall på medelkort och medellång sikt. Men på lång sikt så kan det hända att vi får se uppgångar här om tidigare pivottoppar tas ut. Sen har vi Alfa Helix som är den sista av de 10 aktierna för idag. Och det vi kan se här, det är en aktie som sedan oktober har präglats av lägre och lägre toppar. Vi ser här att vi har en tendens till en fallande trendkanal som kan se ut ungefär så där. Och så länge den inte tas ut, vilket innebär att vi vill se att taket i den här fallande kanalen, även den här svansen här uppåt 1,15 tas ut, så kommer jag vara svagt negativ och tror på fortsatta nedgångar. Bubblarna för idag, ja, det är Plaid som jag även tittar på här för någon 3 veckor sedan. Och den här aktien har ju presterat väldigt, väldigt bra. Sen har det varit lite diskussioner bland annat om att vd har sålt. Men han har ju sagt att han ska inte sälja, så det blir mer än 10% av sitt innehav. Jag tycker fortfarande att Plaid ser väldigt intressant ut. Och så länge vi ser att vi har den här stigande trendkanalen intakt och inte punkterar den i samband med rekylerna, så ser rekyler ner mot den här nivån som är intressanta. Just nu så är det kanske inte så där jättebra potential upp mot det här tuffa motståndet strax under 70 kronor. Så att jag tror att man gör klokt i att vänta på rekyler eller utbrott med väldigt starkt tilltagande volym. Så fortfarande intressant, fortfarande positiv underton, men som sagt lite kortsiktigt överköpt kanske. Och det gäller samma sak med Rovac. Här också en aktie som har en mycket positiv underton tycker jag. Och jag tycker att rekyler, samma sak här, det är lite nära upp till den här motståndsnivån om man ska ta position nu. Så därför så tror jag att det kan vara klokt att vänta på rekyl ner mot den här zonen av stöd eller ackumulationsområdet som vi har här kring 18 ner mot 18-19 kronor upp till 2022 någonstans. En intressant aktie tycker jag. Men som sagt, kanske inte den bästa tajmingen att köpa precis under det här motståndet. Men sen tror jag att det kan bli väldigt, väldigt intressant. Ja, det var de aktierna som vi hade för idag. Vi kommer att vara tillbaka igen på måndag och då kör vi 10 stycken nya plus 2 stycken bubblare. Och hörs vi inte innan så vill jag önska alla en riktigt trevlig helg och sänder över ljud och bild till dig Martin igen.
Tack för det, Tobbe. Positiva undertoner i båda bubblarna alltså. Om ni gillade det här upplägget kan jag berätta att vi dundrar vidare och kommer analysera Aktietorget varje måndag och varje torsdag. Och till det här avsnittet vill jag passa på att tacka biostock.se som bjöd på intervjumaterialet med Rovac. Glöm inte att prenumerera på YouTube-kanalen, likea och kommentera gärna för nästa veckas önskemål. Det var allt från Direkt Studios. Vi ses!